Äntligen! Femte boken av Frallan är här. Nu får vi återigen träffa Frallan och hennes mamma och mormor. Och det är text av Sara Olsson med illustrationer av Lisen Adbåge. Och ni som har läst Frallan förut, ni vet ju att direkt när man tittar på tapeten så finns det ju bilder av någonting som kommer att dyka upp i boken. Och vad tror ni det är i den här boken? Det var lite klurigt, men det är faktiskt potatisbullar som serveras i skolans matsal tillsammans med morötter och lingon och så. Och i den här boken så får Frallan en identitetskris. För det börjar nämligen en ny elev i Frallans klass som också heter Frallan. Det kan väl inte finnas två Frallan heller. Så den här Frallan heter Frans Allan Jack Valentin Fredriksson, men kallas för Frallan. Så hur ska det gå? Två Frallan i samma klass? Ni kanske brukar göra studiebesök på brandstationen och det kanske är lite svårt nu i coronatider. Men i Frallans klass besöker också brandstationen. Så ni kan ju läsa och se hur det går för Frallans klass när de är där. Och det är ju en som hemskt gärna vill följa med. Så Frallans mormor lyckas få till så att hon får följa med och vara en extra vuxna som följer med klassen. Så här har vi den femte fantastiska högläsningsboken om Frallan. Läs den!